Yeah. Oof. Oof. Gym all night. Ska vi pröva på den nu då? Ooh, det var skickligt flott. Det var skickligt flott. Jag kanske får pröva mig. Ja, jag må pröva lätt att vinna mig. Fuck, har du nog så ont det skulle vara nu, vet du. Vad är det du gör, ass? Du må inte göra det på den måten där. Hur det är för ont. Ja, men jeg vet om du er bra for beste matrosen, vet du. Skikkelig flott. Kan du vise meg hvordan vi gjør det da? Jo, jeg kan gjøre det, vet du. Men først må du vise meg over til denne her på andre siden her. Skikkelig flott, vet du. Kom an, ja. Kom igjen da, for faen. Yes. Fantastisk, vet du. Stor biceps, vet du. Elsker det, vet du.